Då var det dags igen. Nu ska vi läsa Pippi Långstrump ur en bok som har flera berättelser. Just den här sagan, historien som vi ska läsa. Det är jättekul. Det är Astrid Lindgren och Ingrid Wang Nyman som har skrivit och hittat på. Rabena Sjögren är förlaget. Och idag ska vi läsa Pippi hittar en spunk. En morgon kom Tommy och Annika som vanligt inhoppande i Pippis kök. Och så skrek de, god morgon! Men de fick inget svar. Pippi satt mitt på köksbordet med herr Nilsson, den lilla apan, en liten markatt där, i famnen och hade ett lyckligt leende på läpparna. God morgon, sa Tom och Annika igen. Tänk i alla fall, sa Pippi drömmande, tänk att jag har hittat på det. Just jag och ingen annan. Vadå? Vad har du hittat på, undrade Tom och Annika. Det förvånar ju inte dem det allra minsta att Pippi hade hittat på någonting. För det gjorde hon ju alltid. Men de ville veta vad det var. Vad har du egentligen hittat på, Pippi? Ett nytt ord, sa Pippi och tittade på Tom och Annika som hon först nu hade fått syn på dem. Ett spritt språngande nytt ord. Vad då för ord, sa Tom. Ett utmärkt bra ord, sa Pippi. Ett av de bästa som jag har hört. Säg det då, sa Annika. Spunk, sa Pippi triumferande. Spunk, sa Tommy. Vad betyder det? Om jag det visste, sa Pippi. Det enda jag vet är att det inte betyder dammsugare. Tommy och Annika funderade ett slag. Till sist så sa Annika. Men om du inte vet vad det betyder, då är det väl ingen nytta med det. Nej, och det är det som retar mig, sa Pippi. Vem är det egentligen som har hittat på från början vad orden ska betyda, så undrade Tommy. Ja, det är väl antagligen en hoper gamla professorer, sa Pippi. Och nog får man väl säga att folk är konstiga. Tänk vilka ord de hittar på. Balja. Träplugg. Snöre. Och sånt där som ingen människa kan begripa vad de kan få det ifrån. Men spunk, som verkligen är ett bra ord, det låter de helt enkelt bli att hitta på. Vilken tur att jag kom på det. Jag ska nog ta reda på vad det betyder också. Hon funderade ett slag. Spunk. Jag undrar om det möjligen kan vara den översta toppen på en blåmålad flaggstång. Men det finns väl inga flaggstänger som är blåmålade, sa Annika. Nej, det har du ju rätt i. Ja, då vet jag sannoliken inte. Kan det möjligen vara det som blir det som låter när man kliver i lera och det kommer upp lera mellan tårna? Låt oss höra hur det låter. Och så klev hon omkring i gyttjan och då hördes det allra härligaste spunk. Nej. Det duger inte, sa hon och skakade på huvudet. Då hördes det allra härligaste chip skulle det ha varit istället. Och hon kliade sig i håret. Det här blir mer och mer mystiskt, sa hon. Vad det än är så ska jag ta reda på det. Det kanske finns att köpa i affären. Kom så gå och fråga. Det hade Tom och Annika ingenting emot. Pippi gick och tog ner sin kappsäck som var full med guldpengar. Spunk, sa hon. Det låter som om det vore dyrt. Det är bäst att jag tar med en guldpeng, sa hon och tog en av sina många guldpengar. Och så gjorde hon det. Herr Nilsson skulle som vanligt hoppa upp på hennes axel och sen lyfte hon ner hästen lilla gubben ifrån verandan. Det är stark, Pippi. Här är det bråttom, sa hon till Tom och Annika. Vi rider, för annars kanske det inte finns någon spunk kvar när vi kommer.
Det skulle inte förvåna mig om borgmästaren redan har köpt den sista biten. Och när hästen kom galopperande genom den lilla stadens gator med Pippi och Tommy och Annika på ryggen så skrällde hovarna så hårt emot stenläggningen på gatorna så att alla stans ungar hörde det. Och de kom glada springande för de tyckte alla så mycket om Pippi. Pippi, vad ska du ta vägen? Ropade de. Jag ska köpa spunk, sa Pippi. Och så höll hon in hästen ett tag. Barnen hejdade sig och så förbryllade ut. Är det något gott? Var en liten pojke som frågade. Om, sa Pippi och så slickade hon sig munnen. Det är härligt. Eller det låter som om det vore det åtminstone. Så hon hoppade av hästen utanför ett konditori och så lyfte hon av Tommy och Annika av hästen och så klev de in. Här är jättemycket saker på konditoriet. Jag ska be att få köpa en påse spunk, sa Pippi. Men den ska vara knaprig. Spunk, sa den söta fröken bakom disken eftertänksamt. Det tror jag inte att vi har. Jo, men det måste ni ha, sa Pippi. Det måste finnas i alla välsorterade affärer. Ja, men det är slut för dagen, sa fröken som aldrig hörde talas om spunk men inte ville erkänna att hennes affär inte var lika välsorterad som någon annan. Åh, hade ni det igår? Ropade Pippi ivrigt. Snälla, snälla, snälla du, tala om för mig hur det såg ut. Jag har aldrig sett någon spunk i hela mitt liv. Var den rödrandig? Då rådnade den söta fröken så vackert och så sa hon. Äsch, jag vet inte vad det är för någonting. Vi har det i varje fall inte här. Mycket besviken gick Pippi ut genom dörren. Ja, då får jag jaga vidare, sa hon. Utan spunk så går jag inte hem. Nästa affär var en järnaffär. Där bugade sig expediten artigt för barnen. Ja, god dag. Jag skulle vilja köpa en spunk, sa Pippi. Men det ska vara den bästa sorten, en sån som man dräper lejon med. Expediten såg illmarig ut. Nu ska vi se, sa han. Så kliade han sig lite bakom örat. Nu ska vi se. Så tog han en järnkratta och räckte den till Pippi. Duger den här? Pippi tittade förtrytsamt på honom. Det där är vad professorerna kallar för en kratta, sa hon. Men nu var det händelsevis en spunk jag ville ha. Försök inte lura ett litet oskyldigt barn. Då skrattade expediten och så sa han, nej, vi har tyvärr ingen sån där som du sa. Du får höra efter det sybehörsaffären på hörnet. Sybehörsaffären, muttrade Pippi till Tom och Annika när de kom ut på gatan. Där finns det inte så mycket, vet jag. Hon såg dyster ut ett slag, men till sist så klarade hon upp. Kanske när allt kommer omkring att spunk är en sjukdom, sa hon. Låt oss gå och fråga doktorn. Annika visste var doktorn bodde, för hon hade varit där och blivit vaccinerad. Pippi gick och så ringde hon på dörrklockan. En sjuksyster kom och öppnade. Träffas doktorn? Frågade Pippi. Det är ett allvarligt fall det här. Allvarligt, kolossalt svår sjukdom. Och varsågod, den här vägen, sa sjuksystern. Doktorn satt vid sitt skrivbord när barnen kom in. Pippi gick rakt fram till honom, blundade och räckte ut tungan. Jaha, ja. Vad är det för fel med dig då? Sa doktorn. Pippi slog upp sina klara blå ögon igen och så drog hon in tungan. Jag är rädd att jag har gått fått spunk, sa hon. För det kliar på hela kroppen. Och ögonen faller ihop totalt när jag sover. Ibland hickar jag. Och i söndags mådde jag inte riktigt bra. När jag hade ätit upp en hel tallrik skokräm och mjölk. Jag har rätt bra aptit. Men jag brukar så ofta få maten i vrångstrupen. Och då får man liksom ingen riktig nytta av mig. Det måste vara spunken som sätter åt mig. Och säg mig bara en sak. Är spunk smittsamt? Då tittade doktorn på Pippis lilla friska ansikte och så sa han. Nej, jag tror att du mår bättre än de flesta. Jag är rätt säker på att du inte lider av spunk. Pippi grep honom ivrigt i armen. Men det finns i alla fall en sjukdom som heter så, va?
Nej, sa doktorn, det finns det inte. Men även om du fanns det så tror jag inte att den skulle bita på dig. Pippi såg dyster ut. Hon neg djupt för doktorn till adjö. Och det gjorde Annika också. Tommy bockade. Och så drog de sig ut till hästen som stod utanför doktorns hus vid trädgårdsraketet. Inte så långt från doktorns hus låg ett högt trevåningshus. Ett fönster på översta våningen stod öppet. Pippi pekade upp mot det öppna fönstret. Det skulle inte förvåna mig om spunken fanns där inne. Jag kvistar upp och tittar efter. Med raska tag så klättrade hon upp för stuprännan på huset. När hon hade kommit upp i jämnhöjd med fönstret så kastade hon sig handlöst ut i luften och fick tag i fönsterbräcket i underkanten på fönstret. Hon hävde sig upp armarna och stack in huvudet. Innanför fönstret satte två damer och pratade. Och gissa om de blev häpna. När det plötsligt stack upp ett rött huvud över fönsterkarmen och de hörde en röst som sa: jag kan undra om det finns någon spunk här. De två damerna skrek till av förskräckelse. Kors i all sin tid, vad är det du säger barn? Är det någon som har kommit lös? Det är just det jag skulle vilja veta, sa Pippi. Hövligt. Och han kanske under sängen, skrek en av damerna. Bitsan! Jag skulle nästan tro det, sa Pippi. Det låter som om man hade präktiga huggtänder. De två damerna blev rädda och klamrade sig fast vid varandra. Pippi tittade sig intresserat omkring, men till sist så sa hon vemodigt: nej, här finns nog inte så mycket som morrhåret av en spunk. Förlåt att jag störde, jag tänkte bara att jag skulle höra efter när jag händelsevis gick förbi. Och så klättrade hon ner för takrännan igen. Sorgligt, sa hon till Tom och Annika. Det finns ingen spunk i hela den här stan. Vi rider hem igen. Och så gjorde de det. När de hoppade av hästen utanför verandan var det inte långt ifrån att Tommy hade trampat på en liten skalbagge som kröp på sandgången. Oj, akta skalbaggen, skrek Pippi. Och så hukade de sig ner alla tre för att titta på skalbaggen. Han var så liten. Vingarna var gröna och de glänste som metall. Jättefin. En så vacker liten ens, Annika. Jag undrar vad det är för sort. Ja, det är ingen ollonborre, sa Tommy. Nej, och ingen tordyvel väl heller, sa Annika. Och ingen ek också. Jag önskar verkligen att jag visste vad det var för sort. I Pippis ansikte spred sig ett saligt leende. Jag vet det, sa hon. Det är en spunk. Är du säker på det? Sa Tommy tvivlande. Tror du inte att jag känner igen en spunk när jag ser honom? Sa Pippi. Har du någonsin sett någonting så spunkaktigt hela ditt liv? Hon flyttade försiktigt skalbaggen till ett säkrare ställe där ingen skulle trampa på honom. Min söta lilla spunk, sa hon ömt. Jag visste att jag skulle hitta den till sist. Men är det konstigt? Här har vi jagat runt i hela stan efter en spunk. Och så fanns han hela tiden, mitt utanför Villa Villekulla. Tror du att den där skalbaggen heter spunk? Ja, det säger det i alla fall Pippi. Pippi Långstrump, hon är rolig.